Klart. Ett. Två. Kör. Markförlust 2 Spring Season. Invändigt 1 Artemis Travir. Med 5 Clipping Pandora på utsidan. 12 Jerry Nice Boko via tredje. Ner som 3 i andra spår. 6 istället Röjborg i ledarryggen. Där återfinner vi 8. Diskvalificerad häst nummer 2, Spring Season, Christian Lindberg. Diskvalificerad häst nummer 4, Sweet Caroline EP, Ole Johan Östre. Diskvalificerad 2 och 4. Vi även för 7 Fairy Tail Star, 500 km tiden, 1.17 med ett Artemis Travir främst. Ekipagen med 1400 meter till mål i ryggen följer 8 Milkul. 12 Jerry Nice Boko där i andra spår via tredje då 9 Janne Frisell. 9 Janne Frisell provar för täten, tar över från ett Artemis Trabir. Galopperar 8 Milkul. 1000 meter kilometer tiden 17,6. Rörigt värre en bit ner, markförlust bland annat för 11 Meshan, även för 3 Fairytail LB. 9 Janne Frisell i ryggen, 1 Artemis Travir. Diskvalificerad häst nummer 3 Fairytail LB, Fredrik Olsson. Diskvalificerad häst nummer 8 Milkul, Maria Lundgren. Diskvalificerade hästar 3 och 8. Jerry Nice Boko med som fjärde, 6 istället Röjborg med en bra bit ner till femte som är 10 Madame Creation. Med ett drygt halvvarv till mål in i svängen 9 Janne Frisell. 1 Artemis Travir nu på utsidan med en lucka till 12 Jerry Nice Boko, 6 istället Röjborg. 9 Janne Frisell, par 3 längder till ett Artemis Travir. Vi har dem här i utgången av svängen. Ledande 9 Janne Frisell är nu vid upploppets början och lämnat ett Artemis Travir en bra bit bakom. Mittfjäll inleder med Kolnäs tränat 9 Janne Frisell. Resultat lopp 1, segern till 9 Janne Frisell, Per Oleg Mittfjäll.
Tvåa ett Artemis Travir, tre sex istället. Tröjeborg, ordningsföljden 9, 1 och 6. Janne Frisell, tre år efter Great Challenger KLM Brooklyn. Sigbjörn Kolnes tränar. Atle Wahlgren och Lennart Bäverholm äger Helge Saxeide. Är Janne Frisells uppfödare. Pellorig Mittfjäll har kört Janne Frisell till seger. Tiden 16,6.